Kristoffer Eriksson med nyförvärvet Malmberg inleder kvällens V86a. Det var ju en väldigt stark prestation av Malmberg. Kristoffer väljer att sitta kvar. Vi ser om vi kan få något kort ord med han. Grattis! Tack så bra. Vad bra du. Ja, han är stark och fin, så att han har visat att han har bra form också innan han kom. Så att, men det känns ju som att det kan bli en väldigt bra häst. Vad hände på långsidan där? Nej, men jag fick han lite på en töm, så jag ville få loss han ur den helt enkelt. Så att fick man leka lite med han, och då hamnar man i ett spår. Blir det finalen nu på Valla eller? Det är planen med han, så att vi har lite att finslipa på. Men det känns ju som att han är i alla fall redo prestationsmässigt där. Grattis! Tack! Malmberg alltså vinner BG:s lopp tillsammans med Kristoffer Eriksson. Riktigt stark prestation här i första starten till hos Kristoffer, som har fått ett riktigt fint nyförvärv till stallet.